kompisar! Nu är det så här att idag tänkte jag vlogga. Men gud vad roligt! Vad fan är det för fel på mig? Nej men alltså jag har precis duschat. Så nu ringde precis min kompis och sa att hon kommer att hämta mig om typ 20 minuter. Vilket är lite så här, panik för att jag är inte fixad. Och min pojkvän har kommit hem med massa mat. Så att jag måste packa in den där maten. Och sen måste jag fixa mig jätteturbo för att... varför öppnar jag kylen? Det blir svinkallt. De kommer att hämta mig om typ 20 minuter. Och då tänker vi åka in till stan och shoppa och allt sånt. För att idag är det måndag, då vill man shoppa. Det är kul. Idag vill jag vlogga. Det var länge sedan jag vloggade. Eller så länge sedan var det inte. Men jag vill vlogga för att jag gillar det. Det är kul att vlogga. Det är roligt. Och då tänkte jag, men idag händer det lite saker, jag ska på stan. Jag har lite roliga saker att visa upp till er om ett litet tag. Ja, ni kommer se det. Men nu måste jag packa in grejerna innan de liksom står där och meglar. Så måste jag fixa mig, för nu är det turbo som gäller. Let's go! Woo! Alltså nu är jag på stan, kompisar. Och det är jätteblåsigt. Och kolla, ser ni? Ser ni att det snöar? That's not okay. Det är inte bra. Nej men så nu... Jag är i alla fall på stan, håller på att parkera bilen och sen så kommer vi shoppa. Åh gud, det kommer en bil. Jag vill inte dö. Oj, det kommer en bil där också. Gud, jag blir väldigt kortfär. Nej, men för att jag behöver en hårspray, för jag har ingen hårspray idag. Och gud, jag höll på att tippa en kör. För utan hårspray så fungerar inte mitt liv. Och ja. Nej men gud, vi åker inte den där hissen, den är lite kissig. Nu måste jag lägga ner kameran för vädret här är inte okej. Inte okej allt. Det här är typ det värsta vädret som existerar. Det är fucking mitten av april. Och det är klass 2 varning. Ni bara, I don't care. Mm, nu luktar det gott. Lite fotsvett. Svett fotsvett. Alltså det här vädret är inte okej, inte ens på torsdagar. Alltså på riktigt. What the fuck? Oh my god. Alltså det ska vara sommarsnär, jag köpte short. Vad är det här liksom? No. Var tog sommaren vägen? Jag blir jätteirritad. Jaja, nu har vi varit på stan i alla fall. Jag inte kunnat filma så mycket för att vädret var sjukt i huvudet. Nej men så nu tänker jag åka hem. Och så ska ni få... Hänga med mig lite när jag visar saker och sånt. Så vi ses när jag är hemma. Hörrni kompisar, jag är med i den här tidningen nu. Yay, oh my vlog! Så Julia Stars on my vlog. Och det är massa så youtubers och grejer i den här. Ja men, as you see. Och jag är med i den här tidningen. Och det är kul. Om ni liksom vill, typ där är jag. Där är jag också. Så vill ni läsa mer om mig och massa andra youtubers, here it is. Den är ute, idag släpps den. Så den finns ute i butik idag. Så vill ni ha den så finns den i butik idag. Kompisar, jag har också ett samarbete med Junkyard. Yay! Och jag menar hallå, Junkyard, for real. Överlycklig. Finns det en sida som har snyggare kläder än Junkyard? For real. I don't think so. Det är så min stil. Till exempel den här tröjan är från Junkyard. Och den kommer också med ett par byxor. I samma så här matching thing. Och så står det amaze. Look at that. Det är liksom så amazeballs. Och nu tänkte jag göra någonting jätteappropriate. Men det gjorde jag inte. För att jag är duktig. Och jag är faktiskt jättenöjd. Allting passade jättebra. Alltså det var jättebra i storleken. För storlekarna är någonting som jag alltid är livrädd när jag beställer kläder. Men jag tycker på riktigt allting som jag har idag. Allting passade. Det var ingenting som inte passade. Och så måste jag säga att de här byxorna. For real. Det här är mina nya favoritbyxor ever. Alltså, look at them. Förstår ni hur fina de här byxorna är? Det är helt galet. Alltså jag orkar inte. Jag vill bara stå här och klappa dem. Like bara, oh, du är så fin. Och tröjan till det gör mig så våldsam. Så att hela det här sättet, jag kommer rocka dig like a motherfucker. Sen har jag också beställt ett par skor till.
Så att det är ett par vita skor med vit syla, den är vit, allting är bara liksom vitt. Och det är från Jankeörs egna märke, XXXY. Alltså jag är inte så brydd i liksom så här, könsrelaterade grejer, så att jag köper det jag tycker är snyggt. Men så att de här tycker jag är riktigt nice. Alltså bara helt jätteenkla vita, jättemjuka. I love them. Sen så tog jag även en klänning. Det här är en klänning från Fila. Jankeörn har ju samarbete med Fila nu. Men jag kommer ju använda det som t-shirt. För att det blir som bara en liten längre t-shirt på mig. Och den är även så fickor på sidorna. Det är alltid bra med fickor. Jag tror den finns i rosa också. Men jag kände liksom att jag blir för rosa om jag tar en rosa tröja. Så då tänkte jag bara, men då tar jag den här färgen. Så den gillar jag jättemycket. Really nice ball. Och sen var det den sista grejen som också är en av mina absolut favoriter. Det är en helt vanlig svart, lite längre t-shirt. Lite längre armar har den också, det gillar jag. Sen har den också en huva. Alltså en luva är så jäkla snyggt att ha på t-shirtar. Alltså det blir som en snygg detalj. Så den här t-shirten är en sån här basic t-shirt som jag kommer använda typ all the freaking time, for I love it. Nej men det där var alla grejer som jag tänkte visa från vad jag har fått från Jankeörn. Och vill ni ha några av grejerna eller tycker att någonting var jättesnyggt eller vill ni gå in på Jankeörns sida, så kommer jag länka alla produkter här nere i beskrivningen. Och ja, är det någonting ni gillar, varsågod. Så där, nu sitter jag här vid datorn och bara chillidillar och allt sånt här tjuff eller tjuff. Och klockan är nu 8 på kvällen, så att jag kommer nog inte göra så mycket mer idag. Och därför så känner jag, ja men då kanske det är dags att avsluta den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni gillade den här vloggen. Och om ni gjorde det, tryck på gilla-knappen. Lämna också en kommentar ner och tryck på prenumerera-knappen, så blir jag superglad. Och ni får det bra så länge. Hejdå! Alltså jag känner mig så vårig när det är så blommor och så bara amaze. E-balls. Nej men gud!